Ja, 35 år sedan Benny och jag skrev den här låten. Och jag tycker jag ser likadan ut i den här videon som... Jag kom på den tiden så måste det ha varit så att vi hade gjort melodin och hade en blajtext när vi gick in i studion. För det var så det brukade vara. Låtarna brukade byta skepnad i studion så det var ingen idé att skriva innan. Men sen vet jag, med just den här låten, att jag skrev en eller möjligtvis två texter först som Frida och Agneta sjöng. Men som vi refuserade för de kändes inte rätt. Och så kom då plötsligt det där ordet in i huvudet på mig. Jag vet inte hur. Jag tror inte att det var bananerna, men Chiquitita i alla fall. Och jag tyckte att det lät så himla fint. Och det var ett smeknamn och det betyder lilla flicka på spanska. Så jag vävde en liten historia runt omkring det namnet. Och då handlade den om en mycket ledsen flicka som förmodligen hade gått igenom något emotionellt uppslitande. En olycklig kärlekshistoria eller så. Och hennes bästa vän var den som sjöng, Frida alltså. Och hon försöker trösta henne och säga att det finns en framtid för dig. Du kommer att dansa igen. Och så i det skedet så fick vi plötsligt ett erbjudande ifrån New York, från FN, från UNICEF, att vara med i en jättekonsert TV-utsänd som skulle sändas ifrån FN-huset. Och där förutom vi skulle då vara med Bee Gees, Rod Stewart, Donna Summer och flera stycken andra. Och vi skulle ge bort royalty till UNICEF för den låten som vi deltog med. Och det tyckte vi, okej, okay, jättebra idé. Så vi åkte dit och vi gjorde den där låten i New York. Det kunde ha varit, om det hade varit ett år tidigare så kunde det ha varit Take a Chance on Me som var den bästa låten. Ett år senare hade det kunnat vara The Winner Takes It All, men nu råkade det bli Chiquitita. Och det är jag faktiskt jätteglad för idag, för att om den då handlade om den här ledsna tjejen och hennes olyckliga kärlek, så i och med att låten har jobbat som den har gjort för UNICEF genom åren, så har den för mig mer och mer kommit att handla om alla de ledsna flickor och unga kvinnor runt omkring i världen idag som förtrycks på ett eller annat sätt, som inte tillåts ta sin rättmätiga plats i de samhällen de bor. Ofta på grund av unkna, reaktionära, patriarkala strukturer. Och jag har ofta tänkt på att om det finns en enda sak, någonting som jag fick välja, som jag tror skulle ge oss en bättre och fredligare värld, så är det just att ge dessa flickor och unga kvinnor utbildning, möjlighet till makt över sina liv och självständighet. Så jag tycker för mig så har Chiquitita blivit en symbol för alla dem faktiskt. De är ju Chiquititor allihop. Och det finns en ung, mycket begåvad svensk kvinna idag som förstår precis vad jag menar. Hon kunde ha varit en Chiquitita själv, men hon klarar sig ändå. Men hon vill nu solidarisera sig med sina mindre lyckligt lottade medsystrar. Hon och jag ska åka till New York på torsdag och delta i ett nytt stort event där i FN-huset. Det man firar är att barnkonventionen är 25 år, men också att det är 35 år sedan den här Music for UNICEF-konserten som jag talade om tidigare.
Och då ska hon och jag stå på scenen. Jag ska säga ett par ord. Och hon ska sjunga Chiquitita. Och det här är den unga kvinnan. Det har varit otroligt roligt att få delta i det här projektet. Så jag är otroligt tacksam för det. Jag blev väldigt glad när jag fick frågan, för jag älskar både ABBA och låten Chiquitita. Jag tycker att det är en uppmuntrande låt. Jag tycker att det finns något viktigt i den som jag och många fler med mig behöver höra. Jag vet att vi inte kan förändra världen, men vi kan förändra världen för någon. Och en gång i tiden så förändrade människor min värld, och jag vet att det betyder hela världen för mig. Så tack för ert arbete och tack för alla fantastiska människor där ute framförallt. Och tack för att jag får vara med i det här projektet och få göra något i alla fall. Ta hand om er. Chiquitita, you and I know. Chiquitita, you and I. Come and they go and the scars they're leaving. We'll be dancing once again and the pain will end. You will have no time for grieving.